Jag tycker att konst ska beröra. Det kan vara fint, det kan vara fult, men det ska inte vara någonting som man släpper när man går därifrån, utan det ska man ta med sig hem och det ska skapa en inre dialog och en dialog mellan människor. Så att det inte bara blev ett vakuum. Jag blir fri i mitt uttryck. Allt det som inte går att sätta ord på går att sätta ord på i rörelse. Jag är inte den som alltid har varit jätteöppen med känslor, med ord, men däremot så med min kropp så kan jag kommunicera. Det gör att jag känner mig fri att bli förstådd. Att få stipendiet känns jättekul. Det ger mig mycket mera möjligheter till att utveckla mitt skapande och kunna bygga större projekt. Det finns ett ekonomiskt stöd för det nu. Jag kan fokusera mer på mina projekt.